Tjena på Skånefest här. Välkommen ska ni där vara på er. Nu är vi här på kanalen. Idag ska vi göra något riktigt roligt sommaren. Det är så att i derby då, och jag är i Malmö för att kolla på derby. Och jag står utanför. Utanför Malmö Arena. Om ni gillar videon, glöm att tumma upp det. Kommer till att prenumerera på honom sistlaget. För att inte missa något. Vi ses i Malmö Arena. Så jag kommer gå in nu och ses där inne. Hey stupid! What do you think you're doing? Yeah.
Yeah.
Malmö som mål med en bättre kvar på platsen som uppvisar 2-0 på Tyskland i en stor. Yeah!
Europa bästa, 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 Europa bästa,
Häcken mot Malmö och det är då Adam Engström som gör 2-1, är Riley Sheen som gör 2-2 och Mark Kasper som gör 2-3. Och det är så gött, vi vinner i Malmö Arena med 2-3. Och jag håller inte med deras coach eller någonting. Det är vi som är det bättre laget. Vi skapar väldigt mycket chanser som de gör, men vi sätter våra chanser och tar vara på dem helt enkelt. Och sen vinner vi matchen fullt rättvist tycker jag. Den sista utvisningen är såklart. Det är en hakning som enligt regelboken är en hakning. Och då ska de dra den och drar ju faktiskt ner Tamli helt och hållet med den klubban. Så det är en såklart utvisning. Sedan så dömer de ett bortemål som också är helt korrekt enligt regelboken. Ni såg kanske minst två situationer i matchen, i videon helt enkelt, då det skulle vara powerplay till oss, men vi fick inte med dem. Så jag kan tycka att Malmö-fansen kan, behöver inte klaga, för de, vi fick inte med oss. Ja, det var den i ryggen, sen en tripping tror jag, videon. Sen var det en i första perioden jag såg som var en slashing. De fick ju powerplay när de gjorde mål, 3-1, men enligt mig så kom inte det vara en utvisning. För det första ligger han redan ner när Pettersson tror jag det är som slasher honom. Han ligger redan nu. När har de släppt vår slashing kan de släppa deras slashing kan jag tycka. Och samtidigt, det är, oavsett, som Wikegård sa, det är ingen tripping. Det är ingen tripping. Antingen ska det vara slashing eller inte. Jag tycker inte att det ska vara någon utvisning i den situationen, helt ärligt. Kan jag tycka. Om de ska ta bort vår hakning, då ska de ta bort den situationen också. För övrigt så har jag ingenting mer att säga än att det är väl förtjänt att vi vinner och att vi spelar jävla bra hockey just nu. Malmö fick 2 gratismål, varav en retur som Rifalk ska, jag vet inte vad han håller på med. Och sen har han en då en bortsett Mosek som bara serverar en passning till öppen gata för deras spelare som bara helt öppen mål. Så skicklighetsnivån på våra mål gentemot era är ganska mycket högre kan jag tycka. Engström skott, jag tyckte först att det var en målvaktsdarbe, men sen när jag kollade några gånger så tycker jag faktiskt att det är väldigt snyggt och väldigt hårt skott. Och jag ser att Marmelad har ingen chans att rädda den helt enkelt. Och sen har vi då Riley Sheen, han prickskjuter bara in den. Visst det är tydligt att den studsar lite på skridskon där. Men ändå, det är mer skicklighetsmål än deras två första mål. Eller deras två första som de gjorde, ena blev bortdömt. Och sen har vi också då Mark Kasper som också skicklighetsmål. Så jag ser inte hur deras coach, oavsett om de nu skulle varit bättre, varför går man, då ska jag ju säga att de var sämre ändå för att väcka sina spelare. När de pratade, det lät ju som att de kommer klara det här hur utan problem. De bara, det är 30 matcher kvar av säsongen. Ja, men 30 matcher går fort. Alltså, man måste spela bra, de andra lagen är jävla bra den här säsongen. Och nu drar vi ifrån, vad händer om vi drar ifrån, då är det liksom, då är det mer lag som drar ifrån er i poäng och då blir det större gap upp till topp 10. Och sen så börjar HV och Oskarshamn spela Osbro också, då blir det ännu större gap upp över kvalsträcket. Så oavsett om man spelar bra, som sagt, man måste i deras session vara kritisk, säga att man spelar dåligt trots att man spelar bra. För oavsett om de spelar bra, de spelar inte bra. De spelar en dålig hockey för de förlorar gång på gång och då spelar man inte en bra hockey. Oavsett om det ser ut som, precis som att man spelar bra, så spelar man inte tillräckligt bra hockey för att kunna vinna matcher. Så det är min lilla summering av deras CO. 10 raka förlusten får de mot oss och vi sätter sviten på 10 raka hemmaförluster för dem. Som sagt, de måste vara mer självkritiska. Det låter som när liksom Kola pratar, alltså att de inte har några problem överhuvudtaget, att de typ ligger där topp 1, att de ligger första plats och är hur bra som helst. Det låter liksom att de gör inga fel eller något. Det låter lite sånt på när deras spelare pratar. Alltså, de måste börja bli kritiska som våra spelare säger. Att vi spelar inte bra, oavsett om man har en bra match så säger man att man spelar dåligt liksom. Oavsett om man har en dålig match så säger man att man spelar dåligt. Man säger det hela tiden. Tränaren går ut i sändning och säger det. Vi spelar dåligt. För då väcker det spelarna att de börjar fatta att de faktiskt spelar dåligt. Och det gör de
inte kanske, men det, någonting måste göra så att deras spelare väcker varandra. Som sagt, men jag har inte så mycket mer att säga. Den här avsnittningen blev lite lång, men det var lite så att få skåda derby och vik igår. Jag hade så slutet, ja, lite pinsam faktiskt. Lite pinsam, men man har olika uppfattningar av vem som är bättre lag. Jag tycker vi är bättre lag, eftersom vi vinner matcher, vi gör mer mål. Vi spelar bättre försvarsspel, förutom de målen så spelar vi bättre försvarsspel. Vi spelar bättre fysiskt spel, vi är där i Edmonton situation när de, vi får inte med oss tillräckligt med utvisningar, som om vi hade fått en utvisning 2-3 i första perioden som vi ska ha, så hade vi säkert kunnat stå 3-0 efter första, och vi hade säkert den där. Man kan spekulera hur mycket som helst, samma sak som de spekulerar ifall vi inte skulle få vår rakningsutvisning. Så kan man spekulera ända bakåt till första minuten. Som sagt, om ni gillar bilden, glöm att tumma upp den. Kom till att prenumerera sig på den till klockan för att inte missa något. Nu är jag jättetaggad på matchen mot Tappara. Jag hoppas att vi vinner semifinalen. Kvartsfinal är det, va? Ja, kvartsfinal är det. Hoppas vi vinner kvartsfinalen. Och så ses vi där. Ha det fett! Ni är fantastiska, ni får det bra. Och så ses vi i nästa video. Ha det fett och hej då! Det är grymt.